Det här är det värsta jag vet det. Det är att säga hej. Hej på video. Hej på videon. Mäckegrejen är framme. Men så måste jag säga... Har du börjat säga hej nu eller? Nej, jag har inte gjort det. Årets första video på kanalen är det, Martin. Ska byta däck på hojen här. Vi måste ha lite nya däck för i år. De är blankslitna som ni ser här. Och det blir ett par nya. Och vad blir det då? Jo, det blir ett par Mitas. Enduro Trail XT Plus blir det. I en annan dimension den här gången. Går från 150-70 till 140-80 bak och samma fram då, 90-90. 21 tum. Så jag tänker att ni får följa med här när vi byter däck. Så får ni helt enkelt se till, eller se hur det går till. Får vi se om vi gör det rätt eller fel. Hur laddar Martin? Ja. Ska vi prata engelska eller svenska? Vill du köra på engelska? Ja, Alltså min kanal är ju på svenska, men vi kör på svenska. Det går bra. Så det första vi gör är att lossa bakdäcket då. Ja, det gör vi och vi använder oss av hylsa 32. Vi ska försöka vara så pedagogiska som vi bara kan i den här videon. Så vi lossar med hylsa 32, den ska inte sitta jättehårt. Eller i alla fall inte hårdare än ett sånt här stelt ledskaft. Lägger skiten där vi har koll på den. Superspänd så behöver man inte slacka den innan utan man kan behålla kedjeinställningen. Nu kan vi ändå spänna den här kedjan sen. Men ja, har man inte sträckt sin kedja för mycket så kan man bara lossa de här på båda sidorna. Och så rycker man bakdäcket lite och så slår man till hjulaxeln. Lyfter lite och drar ut den. Och hjulaxeln ska ju vara lite fettad och den är fettad där. Men vi gör rent efteråt och smörjer den lite till. Sen knuffar vi fram däcket lite och hänger av kedjan åt vänster. Det finns en liten kedjekrok där. Vi ska vara försiktiga på högersidan av hojen för att ABS:en som sitter där så att den kan man skada om man är vårdslös mot bromsskivebultarna på den här sidan. Sen får vi ut distans på den här sidan, lägger vi den med högersidsgrejerna. Och vänstersidan sitter ingen. Och nu är vi frigjorda från hojen. Och hojen står på ett vanligt MC-stöd egentligen på svingen. Eftersom detta är ett tubeless hjul eller däck eller fälg så får man trycka ganska duktigt runt här på gummit än. Men lossar den på ett ställe här så brukar det inte vara några konstigheter. Men vi ska se. Och eftersom att det är tubeless och BMW har ju sina ekrar som fäster på utsidan här så man behöver inte ha någon fälgtätning. Men inne på KTM:s däck så går det ju ett band, en tätningslist. Den ska man inte skada om man kränger däck heller för att då behöver man köpa en ny sån för dyra pengar på KTM. Vi har fuskat lite här nu. Vi tog en släpvagn och så vikt och så en planka så tryckte vi loss bilen från fälgen. De är så jädra hårda. Tubeless som jag sa och kanske i synnerhet motorstäck eller mots. Och nu är vi loss på den här sidan. Och det var inga större konstigheter. Då har vi andra sidan kvar. Och vi ska göra samma sak på. Och min erfarenhet är att det inte går att få in däckjärnen här utan att förstöra fälgen delvis. Det finns ju såklart däckverktyg till detta men jag är inget proffs. Nu har vi ett skräpdäck som vi inte ska ha längre och då kan man ju egentligen Skära loss det? Ja, men det är också ett helvete. Ja. Då får vi massa skit överallt. Jag tror faktiskt att vi gör så här för att inte förstöra skivan. Kollar vi om det är den. Vi lossar skivan och så tar vi den sidan. Får vi loss ABS-krans och bromsskiva.
tar vi lite ny Loctite här på sen. Nyckeln till att kränga av och på sådana här däck, det är att motsatt sida där du kränger ska om möjligt ligga in mot fälgbandet. Annars så kommer du böja de här kromvadiumverktygen som du kränger med. Och nyckel nummer 2, det är att använda ordentligt med såpavatten eller annat däckmonteringspasta eller vad det heter. Så vi bara lägger på så. För att inte skada fälgen, för de som bryr sig, så har jag färdiga sådana här som jag brukar ha i mitt kit. Det är vanlig spolarvätskdunk. Som jag tar mellan fälgen när jag kränger av och sen också på andra sidan när jag kränger på. Det man ska akta sig för är att har man en hoj med däcktryckssensor så sitter den på ventilen och den är lätt att skada när man kränger av och på. Nu finns det ingen däcktryckssensor på den här hojen. Så vi går bara in och så aktar vi så att vi inte får tag i fälgbandet. Lägger in här emellan. Försöker trycka ner däcket. Och där är vi ute med första. Det gick jätteenkelt och det var för att jag tryckte ner den på andra sidan. Vanligtvis när jag fortfarande har skivan på så låser jag verktyget under skivan här vi ska se. Men vi ska få in ett par verktyg till här innan vi kommer så långt. Om man inte smort ordentligt nu så kommer det bli jobbigt, så det är lika bra att bara dra på lite till och det torkar vi rent sen bara efteråt. Sitter den fast där. Så ser vi om vi kan dra upp resten, vilket jag tror vi kan göra nu. Och det finns däck som är betydligt lättare än det här däcket att göra. Så då, sista krängningen och så har vi loss den på ena sidan och då brukar andra sidan gå betydligt enklare. Nu har den bidat på sig, men inte så hårt. Hur fan är det möjligt? Du får nästan trycka på min hand. Där. Ja, men det händer så här ibland. De är så jävla hårda, men räcker också. Den där var nära. Som du ser. Bra att trycka med den då. Ja. Så. Perfekt. Här, ett som klämmer det. Så. Snyggt. Det är lite kämpning nu. Fuck off däckjävel. Så plockar vi fram det. Yes. Så då, som jag sa tidigare, så kommer vi gå på ett Mitas-däck, eller jag kommer gå på ett Mitas-däck. Enduro Trail XT Plus i dimensionerna 140-80-18 såklart. Och jag kör faktiskt tubeless, även om Martin tjatar på att jag ska gå över till att köra med tube, så kör jag tubeless. Och med tanke på att jag nu kör 140-80 så är de ju lite smalare men samtidigt lite högre då. Och skillnaden, förutom att den ena har slang i sig och den andra inte har slang, det är att åker man långt med sin motorcykel på någon form av äventyr och kör på en stor sten som sliter ett hål i sidan på däcket eller uppe på däcket. Har man tube tires då, eller om man använder slang i däcket, så kommer det, kan man kränga av däcket och byta slang, så kan man köra vidare. I alla fall lite man behöver komma. Men har man tubeless och gör ett sånt hål så är man fakt. Men
oavsett så när jag byter på min hoj, så detta är ju ett tubeless tire, men beställer man däck för slang så är det mycket billigare att köpa slangdäck också. Nu är detta till för slanglöst, men du kan beställa ett likadant fast för slang då. Och då blir det också lite mjukare, upplever jag, att kränga dem. Mm. Men andra receptet är låt däcket ligga varmt inne. Typ lägg en kupéfläkt eller någonting inne i hjulet eller lägg det i solen någon timme innan du ska få på det, så blir det lättare att få på. Och på samma sätt när vi tog av det så använder vi mycket såpaspray. Det torkar sen och jag har aldrig upplevt något problem om man inte går under. Nej, det är väl det alla gör liksom. Ja, och skulle det rotera lite på fälgen när man kör så är det inte hela världen heller. Detta är du kan sätta det hur som helst. Annars får man ju vara duktig med rotationen på däcket och se så att man tänker efter. Man tänker efter 2 gånger, så slipper man jobba sig sen. Du ser, rotation dit, rotation dit. Ja, det spelar ingen roll alltså? Nej. Nej, vad spännande. Så vi har gjort rent och kollat så att det inte finns några stenar eller gruskorn eller någonting inne i fälgbanan. Det är där det tätar sen. KTM är ju kända för att de läcker ändå. Så vi får hoppas att det inte blir några problem. Så. Lägger vi ner det, och på samma sätt när man tar av det så är det jädrigt gött att se till att man är inne i fälgen när man kränger på däcket, så att det blir så att själva vad heter den då? Men den som ska sluta tätt sen ligger inne i fälgen, för fälgen är som djupast i mitten när rekrarna går. Och då blir det 100 gånger enklare att få på det. Så enkelt blir det. Och nu kan vi bara kränga på det. Ja, och hade vi haft, som jag sa innan, hade vi haft trycktryckssensor så hade vi varit försiktiga där när vi drog på det nu och börjat på den ändan. Det vi kan göra nu är att kolla om däcket är märkt med någon tyngsta punkt eller inte. Och det är ju gula och röda prickar. Jag såg ingenting på det. Nej, det finns en gul här. Det är en gul, ja. Och det ska väl vara den tyngsta delen. Jag minns inte om gul eller röd är den tyngsta delen på däcket. Det kan vara den plattaste delen. Vi klipper in här vilken som är den tyngsta delen. Ja, och då brukar man sätta den mot ventilen. Nu har vi ventilen här. Och så sätter vi den gula pricken vid ventilen som är den tyngsta delen, ska vara den tyngsta delen på fälgen. Så där. Nej, den gula delen är den lättaste delen. På däcket, ja. Ja, precis. Och ventilsidan är den tyngsta, ja. tyngsta delen på den. Men det går att justera sen också, för det vet man ju inte. Det kan ju vara andra vikter som spelar in här. Men jag brukar sätta ett järn. Nu får det komma, nej. Nu. Jo. Spännande vilken sida har den här på. Ja, den låser lite bättre. Men här i början så är det inga konstigheter. Den kommer gå på ganska lätt. Sådär, och vi kommer kunna trycka på den en del av däcket. Och därför vara försiktig inne nu så att du inte liksom går emot det i fälgbandet. Sen brukar jag sätta kvar ett knä så här. Och så jobbar jag mig... Ja, bortåt hela tiden. Ja, och kommer man rätt så kan du hålla kvar den. Gör man det rätt nu så kommer detta gå... Smidigt. Ja, väldigt smidigt. Men det kan bli liksom lite fälgreper. Så det på. Ja, just det, plasten. Det händer ingenting. Som det var. Och när man kränger loss så vill man ju vara noga med att man inte... när man kränger på så får man inte tappa någonting i. Så man får ju se att man har sina plastgrejer kvar sen också. När man är färdig. Så tappar vi ner den i däcket där, så får man fiska ur den. Där ligger den. Så. Och nu är nästa mission att vi tar axeln och så gör vi en bonnebalansering. På enklaste sätt bara stoppar in den i kullagren i fälgen. För nu innan vi bidar ut däcket på så det rör sig inte. Nej, det är inget nämnvärt. Ibland så skiljer det 40 gram. Det rör sig lite framåt. Ja.
Då hade vi kunnat ta och göra så här. Och så tar vi i ekrarna. Vi ska ta lite mer spray. Sprayar lite gött så här bara. Det gör ingenting om det är lite fukt inne i däcket. Det är så försumbart och lite så. Så. Och så drar vi den så. Så testar vi igen. Det blir värre. Var det fel håll? Då drar vi från andra hållet. Nu gjorde jag en grov balansering. Bara flyttade fälgen på hjulet tills den slutade rotera. Sätter jag det i en maskin nu så ja, kanske det inte är 100 balanserat, men som jag sa upp till 150 knyck ungefär, så tror jag att det inte kommer vara konstigheter. Jag har inte i alla fall haft några problem med min 890. Och märker man att det skulle gå åt helvete så får man väl plocka av det och balansera det då? Ja, men du kommer inte märka det. Nej. Det kommer inte bli någonting. För det är så bra balanserat. Vi kör väl? Ja, så nu ska vi försöka fylla på luft ja, och få ut den på bilen. Vi kan nästan rulla ut kompressorn hit. Ja. Så håller du den så. Så ska jag ge lite knep också. Som jag sa tidigare där, nu hade inte jag något ventilverktyg. Men annars så skruvar man ut den för då får man full flöde från kompressorn. Och då skjuts det ut med en gång. Det man kan behöva göra nu om man har en kompressor eller om man inte har en sån stor kompressor utan kanske en sån Adventure som man har med sig i resväskan. Det är att typ ta det och försöka studsa ut det så här lite grann på fälgen innan. Ja, på fällbandet eller? Ja, så att det bara tätar lite grann. Och sen ha tålamod. Jag har inte misslyckats hittills när vi gör det i terräng. Vi ser nu. Och så kanske man får trycka upp det till 3 bar eller någonting innan vi får ut det. Men vi kör fullt flöde. Det smäller lite när det klickar ut. Nu har vi ut den, det gick jätteenkelt. Men jag brukar fylla upp den till kanske 2,5 bar så man verkligen ser att däcket har stretchat ut hela vägen. Vi ligger på 1,9 nu. Så bara fyller vi ut. Det där är normalt. Det är luftfickor som blir innanför den. Så nu har vi nästan 3 bar här. Och det smäller inget mer. Då får vi anta att det sitter som det ska. Hur mycket vill du ha i? Ja men 2,6 kanske. Där har vi det. Så kan man bara spraya den sista gången och se så att det inte är några uppenbara. Och så tar man fälgen också. Se att det inte bubblar någonstans. Och på insidan, eller på våran sida bubblar ingenting. Och så kör vi här runt. Men det ska inte jag, det är ganska bra tätt. Och så kör vi fälgarna. Och här bubblar ingenting. Perfekt. Snyggt, då ska vi bara återmontera här. Som jag sa tidigare så ska vi ta och göra rent den här. Och så ska vi lägga på lite mer typ universalfett. Sen ska vi skruva på drevet, eller bromsskivan också. Yes, det gör vi. Och den vill nog ha lite Loctite, så det ska vi ta också. Så. Vi har distansen som ska in. Den håller redan lite fett på sig så det kan finnas kvar. Så vi ser till att vi får in den. Sådär. Vi kollar så kedjan ligger rätt. Och sen så kan vi få lite bekymmer här nu för att vi har ju satt på ett lite högre däck. Och det kan göra att vi inte... Ja, precis. Men vi får se här. Det kan vara så. Vi ska ställa det rätt. Ja, du menar att vi kanske måste sätta på eller sätta under den där domkraften? Ja, precis. För att... MC-stödet. Ja, för nu blir ju profilen en annan på däcket där. Så att det är lite smalare men lite högre. Så nu klarar inte min sån fälg-tjofräs. För jag lyfter så jävla långt fram här. Depåstödet menar du? Ja, så heter det. Så vi tar och lyfter hojen mitt på istället. Och så hittar man bara, har man ingen hasplåt så ska man nog vara lite försiktig. Men man hittar en stabil punkt
Asplåten. Sådär. Så är vi upphöjda och kommer gå fritt. Så kör däcket eller fälgen långt fram för att dra på kedjan. Sitter den på plats. Och sen så tar vi och smäller på i hjulaxeln här. Får man bara lirka lite. Så. Och hade vi nu inte behövt spänna kedjan så hade det varit att sätta på detta och dra fast. Men nu ska vi ändå spänna kedjan. Så drar vi bara fast så att distanserna sätter sig. Och det börjar bli så ungefär. Och nu så ska vi spänna kedjan. Men nu har vi däcket på plats. Exakt som det var tidigare. Nu ska vi spänna kedjan. Så vi tar ner den från stödet. Eller det depåstödet i mitten. Så gör vi det med Marcus på hojen för att få en så schysst, rättvis spänning som möjligt. Ja, så vi bara knackar ner den. Man kan hålla balansen. Så sätter sig Marcus på. Han väger ju sina goda 100 kilo den här mannen. Men det händer inte så mycket. Den är fortfarande slö. Så ja, jag förutsätter att alla vet hur man, eller de flesta vet i alla fall hur man spänner en kedja. Vi lossar låsbulten först. Sen finns det väl små det finns under där på insidan svingen så finns det små indikationspluppar som visar ett spänn. Så då får man hitta en referenspunkt. Och det är 13 för att lossa den och det är 10 för att spänna där. Och då spänner vi utåt här på den här sidan. Och så känner vi samtidigt och så får man följa med på andra sidan sen för den tajtar sig lite och justerar sig då. Men vi har ganska mycket slack på den här. Och jag gillar en tajtare kedja än en slackare. För jag gillar inte kedjerasslet. Och nu sitter ju Marcus på den här så vi kan dra den. Jag vet inte vad KTM rekommenderar. Om det är 40 mm spel här i underkant. Och vi är väl där någonstans nu så vi spänner lite till. Ja, men det liknar någonting i spänning. Där. Och så tar vi andra sidan också och gör samma sak där. Du, vilken skillnad det blev i höjd. Vad är jag? Ja. Hur mycket går det? Alltså nu är det ju, har jag nästan raka ben. Ja. Även om jag är 2 meter lång. Yes. Säg att du ska ha 180 däcket. Eller säger jag 80 däcket. Där är vi strax utanför den tredje. Kör lite framåt. Lägg ut växeln i hojen. Har vi ingen växel här nu? Nej. Och så sitter du bara vanligt. Så håller du bara frambromsen. Sitter du på vanligt nu? Då ska vi ta lite mindre på den. Så någonting gillar jag. Och så kollar vi markören där någonstans. Och så kollar vi markören. Där någonstans. Och när vi är nöjda och har lika mycket spänning på båda sidorna och är nöjda med själva spänningen på kedjan. Så ser vi att själva ändläget här är diktan mot spännskruven. Och sen så håller vi emot och så bara tajtar vi den här framåt mot själva svingdelen lite lätt. Så den inte kan justera om sig. Därefter så tar vi och drar åt hjulmuttern. Lagom hårt som man säger här. Så. Då är det färdigt. Här i alla fall ska man börja med vänstersidan på hojen.
Annars kommer du inte få loss axelbulten här. Och så ska man låta de låsskruvarna vara tajta. Så att man får loss den här låstjofräsen då. Sen så skruvar man ut den här hela vägen fast utan att den lossar från gängerna. Och så kan man slå från den här sidan så kommer den axeln ut på den sidan. Nu kan jag sitta lite trögt. Så, fettad och fin. Distans. Och samma sak här med ABSen som Marcus. Och sen så tror folk att, som jag har meckat med, att man måste lossa bromsåken för att komma loss här. Men det behöver man inte göra, utan man vrider bara ut fällbenen så här. Då börjar folk oftast med att skruva loss dem, men det behövs inte. Så. Och inte att glömma då när man ändå har av däcket, titta era bromsskivor. Så att det finns något kvar. Jag ska sitta bak. Ja. Så att det finns något kvar utav dem. Yes. För det kan vara jävligt gött att starta säsongen med ett par bra bromsskivor. Och även bromsklossar då. Och här står det minimum thickness också 4,5 precis som bak. Och det är ju från mitten på skivan. Du kan inte ta ett skjutmått och mäta här på ytterkant för då kommer du få den lilla kransen. Men man känner att det finns typ ingen kant alls. Så de här skivorna är inte mer än... De var nog nya när du köpte den här hojen. Skulle jag gissa på. Kan jag fråga Hammarlund? Hammarlund, hade du bytt skivor innan du sålde den här till mig eller? Ja, det får han svara på. Det är också en bra sak att titta om man köper en benad KTM. För de här Brembo-bromsarna per styck fram. Jag tror att det är Brembo de kör fortfarande. Här står det en Galfer, men original Brembo i alla fall går ju på lite över 2000 spänn styck. Och det är jävligt tråkiga pengar att köpa en hoj och få lägga ut skivor runt om. Så, jag har släppt ut majoriteten av luften, så ska vi se om den här framfälgen vållar oss samma problem. Återigen så ska man ju vara försiktig med skivorna. De tål ganska mycket, men man ska ändå vara försiktig. Såklart. Jag lägger bort. Och ingen olja eller någonting här, utan bara såpa vatten. Ska vi se här hur det går. Där kom, Bra Martin! där kom den. Snyggt. Bra, det blev inga repor på utsidan. Ja, där gör det ingenting. Där kommer inte synas ändå. Mm. Bara det här är viktigt. Alltså sådana små dings får man ju fan i skogen ändå sen. Då är däcket lös. Nu tror jag att den går att göra så med. Så. Men det är gött att ha 3. I alla fall om man är hemma vid. Och åker vi långt så brukar vi ha 3 med oss också. Yes. Så tar du och gör en bondebalansering. Stoppar in den från... Så håller du bara så, ja. Nej, jag tror att det är ganska bra. Det rör sig inte i alla fall. Nej, inte det minsta. Nej, och du kommer inte märka någonting. Så, då skiter vi i det. Ska vi fylla luft då? Yes. Med El Compressus. Herregud vad mycket det kom. Ja, jag bor nog hos min granne. Va? Jag bor nog hos min granne. Lägg in fingret där emellan. Nej. Fy fan vad det hade gjort. Ja, det har jag gjort. Och så sitter han fast där i. Jag har krossat fingret. Så. Snyggt. Sådär då. Vad ska vi göra nu? Ja, olja axeln ska vi. Vi ska gnugga av axeln och olja den. Sjukt mycket
ringde någon på Ja, nolltid. det är min grannes dåliga könshygien. Det är inget roligt att ha den typen av könshygien. Nej, de bor i hans brallar över. Sorry Rune om du hör detta. Jag skämtar bara med det. Det är på lite musik här. Oh yeah. Fattar att det kommer komma nu, va? Ja, jag bjöd på det. Så, är den infettad och god. Och så ska vi trycka på det här goda hjulet. Gör det försiktigt. Och vad ska vi akta oss för? Vad ska vi vara extra försiktiga med när vi kör på? ABS-sensorn. Ja, alltså inte ringen utan själva sensorn. Och sen så är det bara att latcha in skiten här mellan sådär. Rulla in den lite gött så här. Så, och så har vi distanserna som ska på. Så, så. Och sen så ska hjulaxeln in från styrbordssidan på motorcykeln. Så. Nu finns det ju många olika skolor hur man drar fast framhjulet för att det ska bli så avslappnat i dämparna som möjligt. Många säger olika. Jag brukar inte tänka så mycket. Det handlar om hur du drar fast den. Alltså vissa säger pumpa ut bromsarna, låt alltså sätt ner hojen, kör dämparna några gånger upp och ner och sen så håller du inne bromsarna. För då ska det liksom ha linat in sig och dämparna ska vara liksom inte vridna åt något håll. De kan ju vrida sig lite så här. Så att vi ska nog göra det tänker jag. Men viktigt här, den ska ju vara flash här, axeln. Å andra sidan ska den också vara flash så småningom. Men vi behöver tajta så att vi ska tajta åt dessa lite här snart. Men vi har bara låst fast axeln så ska vi släppa ner hojen så att den står. Och så ska Marcus få sitta och gunga lite på den. Tills att jag spänner åt själva låsningarna på gaffelbenen längst ner. Men bromsa och så bara kör du dämparen fram och tillbaka. Så. Och sen så ska vi ta den här. Men vi har låst fast axeln i den ändan. För annars hade vi bara axeln roterat när jag försöker dra fast den. För själva axeln i sig är ju inte gängad på utsidan utan den är bara gängad på insidan. Det finns en manual som heter Repair Manual till 890. Ja, det finns att alla hojar. 790, 890 och sånt som du kan köpa. Men det fina är att har du köpt den en gång så kan du skicka den till en vän. Och jag råkar ha den i min inkorg. Och där står allting om hojen. Du kan bygga om hela motorn. Alla moment, alla dragningar, alltså hur du gör luftarsystem och sådär. Allt står punkt för punkt där i. Nu är det färdigdraget. Så att hojen är färdig.